Det var okej. Det är okej. Ja. Helvete. Han sparkar. Åke. Känn. Ja. Nu. Måste du? Alltså du kan väl sitta här på din egen plats så. Tyvärr kan vi fortfarande inte ge något besked om tid för avgång för flight SK226. På grund av stormbyar måste vi avvakta i väntan på bättre prognos. Vi ber om ursäkt för komplikationerna och återkommer senare med mer information. Ja, vad fan glor ni på? Era jävla idioter! Vad tror du? Det är så att du skulle stanna upp skits. Jag skulle behöva det. Nu ska man arbeta till smögen och fiska räcker. Särskilt goda där.